Oh, this is so good. This is good. What's up, guys? Welcome back to another video on my channel. It has been brought to my attention that a Finnish supermarket chain has a very interesting series of commercials. The chain is called Prisma, and they have commercials with the Swedish royal family. And I thought, well, this is interesting. I really need to react to this. So let's look if we can find something on YouTube, and then we will watch these commercials together. Hey! Mamma. Oh. Tack, Sen. Kul att se dig. Tack så mycket. Åh, nu växer. Hallå. Att flytta till Finland kanske var lite väl förhastat. Allt som finns här finns ju... Men Paxel, vi har ju pratat om det här. Vi trivs jättebra. Vi har ett normalt liv här. The king has such a Stockholm accent. Nej, de där kommer ifrån... Och så är det ju så dyrt här också. Dyrt? Nej! Mormor, det är min! Mormor, får jag titta på tallriken? Det här skulle kunna passa hemma hos oss. Ja, kanske. The queen doesn't speak that... Var kan man få tag på den? Swedish that well. Från Prisma. Vad hette det, sa du? Det heter Prisma. Jaha. Jag vill till Prisma. Okej. Well, it's kind of true. I mean, the Swedish king is kind of goofy, so... yeah, I don't... they got that right. Det här har alltid varit min hemliga dröm. Rallyförare. Ja. Ja. De kan vi ta, de är ju trevliga. He does the voice or the accent of the king very well. Men det är tävling på gång, kom igen. Jag borde verkligen inte... Ja, det är en trevlig present. Jättetrevlig. Kom igen, det är tävling. Jag har bilen där. Okej då. Det är trevlig. Det är de. Ja. Det är ganska bra, tror jag. This is such a funny concept. Det här måste vara hemligt för svenskarna. Det är fisk! Det är fisk! Yes, jag är kung! Oj, oj, oj. That guy, if you didn't know, that's Prince Daniel, and he's the husband of the crown princess. He wasn't born royal, so I would say this line is pretty controversial. if it were him, the real one. Oh my god. Vad gör själva fan också? Vad gör ni för något? Smoothie. I have to say, we don't say ni to the king. We say the king, kungen. We say, vad gör kungen för någonting? We don't say, vad gör ni för någonting? We don't, we use titles with the royal family. Kaffebryggare? Hela östra flyget är dammsugen. As if she would do that herself. She's also not born royal. The queen is from för att förstå folket så måste man leva som folket. She grew up in Brazil and then she went to Munich, and in Munich they met each other at the Olympic Games, I think. And the classic thing is it said click. Det var någonting som sa, som man lärde sig, klick. Och sen dess har det sagt klick hela tiden. Ett vanligt liv. Ja, nästa vecka börjar den asiatiska statsbesöksturnén. Ja, vi har funderat, men vi kommer åka till Finland. Finland istället. Men vad är det som pågår här? Vad är det här för någonting? Absolut, absolut ingenting. Ja, det är vanliga saker som vanliga människor använder. Vanliga människor. Ordinary people. Jaha.
Oh, this is so good. This is good. Oh my god, here is, I found a playlist. Oh, oh yeah. Älskling. Skulle du kunna tänka dig att ta på dig dina nya underkläder? Menar du de svarta? Svarta. Du är med. Okej. De här är ju så varma och praktiska. Ja visst. De kan tvättas i maskin och de behåller formen. So this is great. They are very practical. And you can wash them. Ja, vad är detta för någonting och var kommer det ifrån? Ribeye. Det kom naturligtvis från Prisma. Nej, men Prisma, det var rätt. Det här är kyckling Provençal. Den kommer från den där lilla specialbutiken. Ja, kyckling var rätt, men det kommer från Prisma faktiskt. Svårt att säga vad det är, men allt kommer från Prisma. Ja, 4 poäng. Det är rätt. Allt kommer faktiskt ifrån Prisma. Nej, men det finns ju ingen mening med den här tävlingen om allt kommer från samma ställe. Och det är min tävling och det är mina regler. Så dagen... You know, he's the king. It's his rules. So... Of course, it makes sense if everything comes from Prisma. Vinnare, min kära begåvade hustru, grattis! Snyggt jobbat! Oh my god, this is... Oh, yeah, this is... There are so many, we need to do a part 2, I think. Du har talang för informationsteknik och hemelektronik och smartphones. Jag pratar massa språk och så förstår du massa olika kulturer. Papsen, det här är alldeles för mycket. Ja, en förälders uppgift är till att uppfostra barnen och morföräldrars är till att skämma bort det. Så skål och grattis för att du har avslutat förskolan. Hurra! So Princess Estelle got all those things because she graduated from kindergarten, more or less. My conference is starting right now, so I have to go. Sorry. Väldigt bra. Mycket bra. Oh my god, they're going in an RV and... and still doing like conference calls so that it looks like from the castle. Sätt dig där borta och försöker lära dig. This idea is just phenomenal. Would be so fun to have this in Sweden as well. We have also a supermarket chain where like a little the commercials are like little movies and we've had those for years now. So it's similar to this but with a royal family, with a Swedish king acting out on his goofiness, and it's just great. We've had like comedy shows like this a lot of times, but like having this as a commercial is just, it's just so much fun. Prisma, please come to Sweden. There are so many commercials that I think maybe I will make a part 2 later on, and they are just so funny. It's insane. Thank you so much, Prisma, and thank you, Finland, for these masterpieces. All right, that was all for this video. I hope you enjoyed it. Click like and subscribe if you did. I do lots of stuff on this channel, not only reacting to Finnish commercials, and leave a comment if you want. And if you want to join my Discord, you can do that. There you can find me and talk to me a lot of times. Yes, very often, I guess. If you want to support this channel and listen to some demos and stuff and get my music, you can check that out. Links are in the descriptions down below. And we will see each other later. Nähdään.